Tjena Max Nyman! Välkomna till spelkväll! Det var ett tag sedan sist och ja, anledningen till det är väl mest för att vi har haft mycket att göra och det har inte varit lätt att få tag på folk hit. Men nu har jag fått tag på 4 stycken här. Så det är Andreas, Evelyn, Evelyns syster Adelie, ja! Och Vågen, jag. Vågen. Wow! Wow! En till, en snyggare. Wow! Det är samtidigt. Men... Wow! Okej, bättre. Nej, mycket bättre. Helt klart godkänt. Okej, så vi tänkte köra det här spelet som vi inte lyckades köra innan. Cool. Nu har vi äntligen investerat i fler Wii Motion Plus-kontroller här. Så att vi kan köra. Så vi kör Medleymania! Medleymania! Okej, vilken vill ni köra? Mario! Eller vad är det för någonting? Group, Hype, Snowboard, Snow Day, Street Hockey, Snow... Men den där Sonic verkade kul. Ja, kolla, vi curling någon grej. Ja, vi kör ja. Det. Ja, jag vill locka... Och bobsleigh, det är ju skit. Ja, jag lockar bobsleigh. Okej, okay, fyra. Okej, okay, alla måste in. Så det är ettan. Vänta. Och tvåan samtidigt. Åh, oh, jag blev två! Shit, vad nice! Vad är som händer? Vad hände? Det är någon som styr. Vem är det som styr? Då så, kör. Okej. Okay, kör individuell. Vi kör individuellt, eller? Ja. Tjej mot killa. Ja, det får bli individuellt. Ja, individuellt. Vänta! Vad är det här då? On, off. Handicap är det. Nej, vi ska ta någonting. Nej, jag vill off. Ha riktigt jävla handicap. Ja, det märks. Ska jag bara åka då? Eller? Ja, okej. Okay. Mario! Man kan vara Sonics tjej. Vad var jag? Jag hittade inte min kontroll. Det är det Sonics tjej. Är inte det? Amy Sonics tjej. Hallå, eller ingen eller Sonics tjej, men det är där. Ja, det är Amy. Har du tagit upp den? Kan du känna den? Den du ska sikta, du ser där ovanpå tvn. Sikta mot den. Ja, där är du. Där är jag. Sida. Jag vill vara... Tails. Nej, vad svårt. Jag var Sonic. Nej, Dr. Eggman. Fan, det är cool. Okej, okay, begin advent. Okej, okay, men då lägger jag begin advent. Jaha, så han ska toucha. Ja, så han ska använda den. Det är därför jag säger att ni ska byta kontroll. Ja, men vi byter då. Ja, men nu har ni valt karaktär. Ja, men fuck. Ja, men skitsamma. Jag kör med den stora då. Ja. Okej, okay, men ja, ska du ta den? Ja. Pass it along. Puff, puff, pass. Ja, jag är redo. Jag är redo. Nej, du ska inte ha den. Du ska bara ha den andra kontrollen. Jag vill också vara med. Du kommer vara med, men du kommer använda den kontrollen istället. Tryck på A. Ja, okej. Nej, jag kan inte hålla upp den längre. Oj, vänta. Vi skulle ju placera den på en sån här flat surface. Nej, vi skulle bara hålla den så här. Nej, vi skulle placera den på en flat surface, men någon klickar bort det. Allt är bara Andreas. Player 1, klicka på next. Oh my god, det här är varför Marcus skulle vara player 1. Vad ska jag göra då? Ja, men klicka på A! Jag klickar på allt! Klicka på A. Jag gör det. Det finns ingenting att klicka här på, eller? A! Ja, på den här. Aha, okej. Okay. Ja, okej. Okay. Oj, det här verkar spännande. Men det var någon Eggman. Jag är Eggman. Så det är bara Sonic-figurer förutom jag. Sonic äger! Kolla, det är en gris där bak. Tails, bitches! Ja, jag klickade förbi av någon anledning. Oj. Var det jag? Det var jag. Okej. Okay. Är jag... Ja, vem är vilken? Jag är där uppe. Så jag kör med denna nu då? Jag är den här. Undra hur man kör nu. Alltså, kör jag med denna, Marcus? Eller vad är ja, du kör med okay. den. Fast jag har ingen aning hur man kör. Men det får vi se, det är spännande. Man ser ju hur man riktar kontrollen nere. Ah, okej. Okay. Vad gör ni? Vad gör ni? Säg... Oh, oh shit! Det är ju Sonic-bana, jag är som Mario. What? Hur gör man ens? Man hur är ens Mario 1? Oh shit! Wow! Holy. Kan man fortfarande göra så? Nej, det kan man inte kanske. Det är bil här! Det är ingen bil i väg. Eller? Wow. Oh shit! What? Nej, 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 nej! Kunde man göra någonting? Wow! Jag vill ha aslampor.
What? Vad gör man ens? Jag vet inte vad man kan göra. Det här är alltså bobsleigh, det här är ju liksom extrem version av det här hela. Shit! Ja, det är ingen vanlig bobsleigh. Nej, säg inte det. What the... Shit, vad är det så här? Det är bowlingklotor eller så här renoveringsklot. Oj, wrecking ball. Ja. I came like a wrecking ball. Oh shit, wrecking balls! Oh shit! Wrecking balls! Wow, det här var lite på snedden va? Holy! Oh my god, jag har ingen aning om vad som händer. Oj, eller hur det är så olika! Olika grejer och skit. Ah. Hey, kom jag etta nu eller vad hände? Nej. Okej. Yeah! Vadå? Fortsätt ännu mer! Va? Hur långt är det? Jag vet inte, aldrig slut. Jag gör inte det. Hur ska man styra? Aha. Oj! Nu! Ja, hur kör Andreas etta egentligen? Yay, jag kom tvåa. Alltså, jag kommer ju avstånd på eftersom, jag vet fan. Den kontrollen. Det var kul. Jag fattar inte. Oj, vad det där slutet. Vilket tråkigt slut. Jaha, kör Andreas på den? Ja. Ja, det är skit. Jag kom inte iväg i början. Så ni bara... Jag vet inte hur man gjorde i början. Nej, vi var viftade iväg. Nu kör du. Fattar ingenting. Men vad tråkigt för oss att inte kunna se dig. Ja, det är jobbigt. Måste man köra med den här grejen? Tydligen. Ja, måste man det? Jag vet fan. Vet du fan? Jag vet fan. Okej, okay, next. Etta. Vad stod det? Ja, ja du, klicka inte bort. Klicka inte bort. Oj. When both players are on the same team, the first place is in the wheel. Right on. Okej. Okay. Okay, Kan vi ge bort det eller? Ja, klicka bort loadingen. Det behövs inte. Hole in one curling. Nej, vad kul. Också Sonic. Curling är kul. Ja, men vi valde ju Sonic-grejen. Ja, just det. Ja. Antagligen därför allting är Sonic. Nej. Men nu är vi ett team då. Ja, med någonting, alltså med en annan gubbe. Yeah! Yay, Luigi! Vad kommer Sonny gå? Vad fick jag han? Hej. Okej, ska vi kanske pausa? Ja, det ska jag. Ja, nej. Nej, men senare typ. Oj. 8, 9, 9, 9. Är det bara minigolf eller va? Nej, det är 8, 9, curling. 9. Curling golf. Ah, ja. Curling golf. Ja. Ah, okej. Okay. Men jag måste dra nu. Jag kommer. Hej, hej. Ah, så stack jag telefon. Jag bara tänkte det. Jag bara, vad fan, varför börjar du? ja. Läste du instruktionerna? Touch, glowing, klart. Ja, det står bara touch. Nu ska jag... Jävla vilken stor curling-grej. Ah, nu får du styra med självaste den där. Nej, alltså de här sporterna är ju inte verkliga alls. Nej. Oj, det var ju inte snabbt det jag åkte va? Oj, nu kommer du få fart. Försiktigt nu. Det är inte så mycket fart då. Jag klarar det alltså. Vad fan är du på honom för? Alltså, ja, det gick inte, ja. Det är tävling. Jag tror det skulle vara mycket, jag drog rätt långt såhär. Okej, okay, next. Okej, okay, nu är det jag som är en stone pusher. Stone... Hallå, give me. Aha, man måste använda den där, eller? Och det är bara dra, liksom. Alltså, ska de vara sådär tröga? Man drar ett liksom streck, så liksom. Man drar typ ett tjum. Man ska dra så fort som kan. Jaha. Oj, tack, eller va? Ja, men jag sa ju inte... Ja, jag vet inte.
beroende på hur fort man drar, då åker man inte fortare. Du ska dra liksom ett streck typ upp. Du ska dra ett håll streck. Håll inne och så drar du streck upp. Inte upp. Fort utan bara dra ett långt streck. Oj, shit, hon är skitfullt. Ja. Man kanske ska dra fort. Ja, kanske man ska. Ja, det är, du ska ju liksom slänga iväg den. Det var bara skönt. Det var det jag hade tänkt att göra, men... Nej, det där bromsar. Okej, då förstår jag. Kom igen! Okej. Okay. Där han. Okej. Okay. Tryck på A. Curling for life. Eller? Kör till höger. Nej. Ja. Krocka in i mig. Jag ska försöka. Jag kunde inte svänga någonting. Jag måste komma längre än Andreas! Jag tar ingen koll längre. Nej! Andreas kom på 124. Nu är det Andreas tur. Ja. Nej, det är min tur. Det är den som är längst bak. Aha, är det? Aha. Det är Gulf. Aha, okej. Okay. Nej, va? Skojar du? Jag hann inte läsa vad som stod. Men vad fan? Jag slog av sig själv, va? Ja, men alltså, jag skulle läsa vad som stod. Nej, bara, håll här. Och sen kommer jag säga vad du ska göra härnäst. Du kör igen, typ. Jävlar, vilken fart. Oh, nej! Going off the limits. Wow! Oh shit, off-road. Kommer fortfarande vara min tur? Kommer det vara det? Ja. Ja, just det, det kommer vara. Jag är längt bak. Jag vill göra det för att få så många turer som möjligt. Orkar bry sig om. Nej, men nu börjar jag en ny omgång. Aha. Men så alltså, är det golf helt plötsligt eller någonting? Nej, ja, det, alltså, det har det typ någonting med curling att göra. Nej. Man kan, jag tror man kan krocka varandra och sånt. Och åker mig på en jättestor sten. Shit. Jävlar vad Dr. Eggman är stark. Oh yeah. Nu blir det klurigt när man ska putta. Ja. Ja, kommer vi byta klubba nu liksom? Okej, vem är det nu? Nu kanske det är jag. Ja. Here we go. Vi får vända det först, kan ni. Lilla Sonningmans taniga ben ska putta henne. Backar man? Det tänkte inte jag på. Vadå? Vända sig. Ja, men det gjorde du också förut. Nej. Vrid dig! Ah, nu det funkar inte att vrida sig någonting. Nej, typ inte. Typ bara lite grann. Men jag och Andreas är bäst på. Nu är det du. Jag har aldrig kört på hundra länge, hundra år. Man skulle snärta över så långt. Åh! Är det dit man ska? Mm. Guess so. Yeah! Stanna där! Okej, nu Andreas styr. Give me a bitch. Language? Hur ändrar jag hålla? Spakarna. Tänk alla på att det finns knappar. Ja, jag tänker det står ju inte. Nej, gör det inte. Jag såg inte att de nämnde hur man rider på sig. Wow. Wow. Oj, det var roligt. Intense ride. Snyggt. Yeah. Nu är det liva. Mm. Kan man ta gubbar som bara hoppar fram och sopar framför en så här typ? Det, det, alltså, det, det är ju det som är riktig curling. Det här är ju inte curling på något sätt. Det är, nej, bara... det här är något annat hitta på. Ja. Man kan säga det är typ curling. Golf med curling. Ja, det är ju, ja, precis. Liksom sten. Ja, och inte nog, det är knappt curling, det är sten typ, det är så här för stor grej med påhittar grej. Ja, ja. Nice. Vann du då, eller vadå? Ja. Ah. Var det kul gjort? Jo. Nej. Det är jag.
Ja, du kom i mål, men du kan fortfarande förlora till andra. Det är väl den som har gjort minst slag? Eller? Oj, shit, jag tog lite fort där. Luigi. Det ser fett kul ut att åka på dem där. Ja. Det skulle jag vilja göra. Ja, spelar det verkligen. Det skulle vara så kul. Har ni kört curling på riktigt någon gång? Nej. Det är sjukt kul. Jag har gjort det en gång. Jag brukar kolla på TV typ. Eller nej, en gång. Jag har gjort det tre gånger. På TV. Det är jätteroligt faktiskt. Och det är man har ju en såhär blank sula och en matt sula som man bromsar med. Mm. Det är jättekul. Kom in! Yay! Vi har knappt in ens ju. Nej. Ja! Det är den som har minst... Ja, det är golf heter det. Ja, det är golf. Meter. Minst meter? Eller? Nej, jag vet inte. Men bara putter in det. Det är den som har flest, så här, minst slag. Eller så här, antagligen så här, total ja, men bag minst, travel. Minst meter. Mm. Eller hur? Visst måste det vara så? Ja. Vi ser oss vinna. Va? Va? Nej, det är hur många slag man har slatt. Slagit. Får någon också bara tre slag? Ja, alla fick tre. Utom jag fick sex. Tre. Är det mera nu hål? Nu är nästa hål. Nu vet du hur man kör i alla fall. Ja. Oj, vilken svår. Den här första. Det är så här broms hela vägen. Det är vägen. Andreas, va? Ja. Donkey. Ja, man kan serva den också. Ska man ner då, eller? Ja. Så man ska hoppa ner. Oj, kolla. Det är så här ramper och grejer som shit. Rör sig där nere. Jag kommer inte så långt här. Gracias. Det är full fart i nästan, känns det. Nej, nu är det jag, står det. Va? Aha, ja. Okej. Okay. Aha, så jag kommer vara sist nu. Ja, jag räknar den vem som kom liksom i mål för sig. Men det var ju inte Andreas. Nej! Hoho, vad nära. Nej, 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 nej! Den karlar sig. Okej, så. Nu är det... Marcus. Ja. Nej, ja, gjorde det. Gjorde jag. En tid för både tvåan och fyran var röd. Åh, oh, nej. Hoho! Det är nej! Out of bounds, yeah. Jag tror vi förstår det. Nu är det jag. Nu är du. Jag är bara död nu, liksom. Ja, nu är det kört. Det blev ingen mer för dig. Ja, du är där, står det. Står det? Ja. Ja, det är det fan. Oh shit. Oh yeah. Fan vad alla livar on edge då. Jag är bara... Nu är Marcus kört. Va? Ja. Jag... Yes. Bring it on. Oj jävlar! Oj! Helvete vilken fart! Oj! Fan slå på en sån här grej. Ja man vill ju landa på en sån. Ja, fan grymt. Oj, den där. Men vad händer då liksom? Det är en kul att man skjuter sig. Ja, man kan skjuta sig tillbaka också. Ja, precis. Man kan skjuta sig åt fel, helt fel håll. Ja. Fett kul. Vem är det? Det är jag. Är du? Jag gillar att vi spelar här först och bara... Ja, du måste ha fyra stycken Wii Motion Plus. Men du använder bara gamepad. Ja. Så det är lugnt. Precis. Sådär. Men du måste bara ha det bara för det här grejen. Och nej, du kommer nästan få den. Någon av oss kommer komma på den. Säg inte så. Jag vet inte. Det kommer säkert... Det jinxas bara om någon säger jinx. Okej. Nej, va? Jag kan inte reglerna om sånt här, men okej. Nu ska vi se här. Då är frågan... Man kan ju inte se. Eller kan man därifrån?
Kolla! Bak mot den. Ja! Helvete! Kan ni också åka in också? What the? What the shit! Men du hamnade väl där? Shit, vilken jävla fart man åkte med. Vilken jävla fart du fick. Okej, Andreas nu. Jag sa ju det. Men alltså du stannar ju där du faller. Ja, så det är ju så bra är på ett värsta sätt. Bra. Det är bra på alla sätt. Hur men, kan det vara dåligt då på alla sätt? Då, nej. Men det borde ju vara minus. Varför åker du sakta? Det borde ju vara... Nu, du hinner nog över till den där. Hinner den? Nej. Vad gör den? Du åker tillbaka där. Är det mitt... Ja, den kanske är lite så här konformad. Ja. Den åker ner mot mitten. Men. Då är det du igen. Okej, okay. Är det... Om du är med värsta stor chans nu. Ja, att nudda nästa. Ja, om du väntar in den nu. Ja, klart ju. Nej, du borde köra upp hit mot vänster. Flyga över! Nu, flyga över! Okej. Okay. Nu, fort! Nej, du behöver inte göra det fort. Kan jag göra det sen. What the? Kom igen. Eller har det ändå dit man ska? Ja, det är dit man ska. Okej, men då kanske inte var det bästa i mig. Men det var ändå... Jo, kolla! Det var det. Han sparade sjukt många slag på det där. Ja, jag fick ju dubbla slag genom att komma ner också. Ja, i och för sig. Då vet man det till nästa gång man kör den här banan, att man ska hamna där i mitten och sikta på... Så om vi kommer köra här igen. Ja. Det är ju vinter nu, då vill man väl spela lite så här vintersportspel. Svinger. Marcus, kan vi köra Winter Olympics på PlayStation 1? Hur man gör? Okay. Jag vill köra Winter Olympics på Nintendo 64. Alltså det curlar så mycket på dem där. Man måste verkligen tänka... Man kan inte styra bara. Nej, men det är för att det automatiskt blir så. Att människan han kan styra det. Vad gör han liksom? Bara lägger lite mer fläsk på ena sen. Okej, rakt fram nu. Kör. Rakt in i kanten. Ja, kolla. Jag hamnar precis där uppe på kanten. Ooh, den! Nej, det är jävlar. Vad fan, Marcus? Nej! Oh yeah! Jävla lotto! Vad fan, vad... Jag körde prysslat jävla tungt. In your face! Bara snudda till den igen. Jag trodde jag var grym. Jag trodde jag var grym. Kom igen. Nu. Nej! Kom till mig. Kom till mig. Evelina, nej. Oh yeah. Jaha, ni använder penna och grejer. Shit. Ja, jag gör det. Men det är... Oj, kan man åka på dem och studsa där? Det är som pingpong också. Det är alla spel i ett typ. Ja, precis. Pinball menar du? Pinball. Man studsar på kanter, precis som pingis. Är det Evelin igen eller är det? Bordtennis. Precis som pingis. Ja, jag ser han vunnit. Ah. Nej. Ah, kommer du klara det? Nej. Fan. Är det 6 meter där? Hur jävla lång är inte han då om det är 6 meter till flaggan? Han är jävligt lång. Ja, det blåser ju också. Man måste vara typ 3 meter eller någonting. Men räcker det att träffa flaggan? Hur var det? Ja, jag kom men innanför det blåa. Ja, just det. Men vad gör den? Visst var roligt man kunde knuffa varandra. Det blåser ju. Nej, man curlas på den där. Snälla! Ja, du vann. Jaha, what? Okay. Alltså, det blinkar ju om du vinner. Precis! Aha, okay. Ja, innanför. Precis att du kunde... Det var en liten plupp in ju. Ja, det är bara rätt pang på rörbeten. Man ser ju pilen också, vart du kommer komma. Eller hur mycket... Så. Blåser det typ något. Oh, nej! Jävlar, shit! Den jag gjorde för hårt. Vad är det för tanke där? Alltså när du målar ut, då ska du måla vart du vill komma. Ja, man kan måla snett också. Man kan verkligen... Är det sant? Kan man? Ja, är det så?
Så du behöver bara måla till det stället du vill och så tar han speeden du... Och så här slalom med den lite. Så du bara tar så kommer han ge dig rätt mängd. Men åh, oh, då är det ju jätteenkelt ju. Typ. Det fattar jag nu när det är slut liksom. Ja, men det gäller en till chorus eller? Nej, det var 2-2. Det var 2-2. Ah, okej. Okay. Nu är det nästa gren. Ah. Han sitter och beredd bara. Och jag ska åka en... Jag trodde det var mycket svårare än att göra så. Yeah! Okej, jag vann väl, eller? Nej, jag vann. Jag vann, jag fick mest poäng. Ja, oh, yeah. Ah, precis. Jag fick mest poäng. Så brukar jag, tänka. Hur brukar du tänka? Alltså såhär, ja men typ golf och frisbeegolf och Play one grejer. Uses the Wii U gamepad and other players use the Wii remote player. Okej, då. Let's go. First player holds the Wii U gamepad to play, the other players... Okej, okay, horizontally. Jag gillar mer när det är så här saker som man spelar alla fyra samtidigt. Mm, mm, faktiskt. Bra. Det är Bullet Bill Sledge Race. Vad är det? Vi får se om han trycker på A. Sledge Race. A. Det här ser inte ut som Bullet Bill-bana. Det här ser ut som såhär Star Wars när de racer typ. Ja, det är såhär pod racing typ. Ja, men det är ju värsta från det. Åh, ja, där är jag, Doctoring me. Ja, det är verkligen meningen att det ska vara från det. Ja. Med tanke på att det. Ja, det är såhär två bullet bills och såhär grejer. Motorerna flyger. Du är en jävla bebis med mig. Ja, bebis. Varför fick jag en bebis med mig? Han är bäst. Jag har inte gjort klart min pose. Ja, vad som är en sån. Den är jag. Touch the screen. Vem gasar man då? Hur kör jag med den här då? Håller man in A eller vad då? Antagligen tvåan. Gasar alltså. Och så med dem ja. Okej. Okay. Men sluta puttas! Eat my dust! Så Marcus är typiskt att bara putta. Nej men alltså jag var tvungen att åka i den riktningen ändå så det gjorde ingen skillnad. Men du kunde ju åka lite åt sidan. För att hjälpa min rival. Ja, oh, kom en boll. Oj. Och kan man ta grejer eller va? Nej, du kan inte få power-ups va? Jo, man laddar upp till någonting. Nej! Wow, jag fick en power-up. Wow, holy! Oh shit. Oh, jävlar, vad hände? Woho! Jaha, man var tvungen att åka så. Jaha, för hallå. Det var... Jävlar, vad krockar han. Holy! Wow! Oh, nej! Oh shit! What, är det pepparkaksgubbar här? Kör in i dem. Shit, vad svårstyret. Ja, det är skitsvårt! Wow! Vem har knuffat mig hela tiden? Vem är den röde? Det är jag. Ja, Marcus knuffas hela tiden. Ja, men jag kan inte styra mig själv typ. I can't control myself. Nej, vem är det som knuffas? Är det Marcus? Det var nog jag typ. Det är inte jag den här gången, jag är inte ens där. Ja, men Marcus nu då, jag fick lite av hans... Injury. Oh yeah! Men sluta! Akta dig grana! Får man gasa hela tiden eller? Man kan. Ja, man är tvungen att åka den loopen i det här stället. Ja, så det var inte så coolt som man tog det. Nej. Ja, man bara, ja vad coolt! Oj! Förstod inte too late. Ingen aning om det är som i Mario Kart att man ska skaka, men jag testar varje gång. Oj, jag tog inga pluppar. Jävlar, det är för mycket power-ups! Vadå power-ups? Jag ser inga power-ups. Nej men alltså man får superfart hela tiden istället man inte vill. Ja men du säger det är ju den där... Nej, men det är ju den man trycker längst bak. Alltså vad heter triggern? När du trycker på triggern det är då man boostar. Nej. What? Nej. Så för mig är det typ så. Nej det är mätare där. Det var mätare. Ja. Men automatiskt. Jaha. Ja. Jag trodde den man triggar den själv. Nej för jag höll bara in. Bara. För jag alltid, jag fick den hela tiden. Varför man inte ens fick gå i mål? Eller va? Vi har alla gått i mål. Det här var jäkligt svårt. Jag fattar ingenting. Jag fattar allt. Jag äger. Det var, en ganska det var ju jämnt. Det var det ju. Har du någonsin? Okej, okay, nu är det vanlig. Så. Så, nu är det skridsko. Det är figure skating. Ja. Konståkning. Hoppas det finns någon riktig sport. Som i de andra Sonic och Mario. Det är inte bara att man ska hitta på grejer.
Sluta pilla på telefonen. Du får pilla hur mycket jag vill. Du ska inte ta den där, du ska ha den. Häng med i spelet. Ja, va? Du ska ha den. Anställningen. Ska jag ha den nu? Ja. Jaha, hur var man den här tiden? Yeah. Är det här figure skating? Ja, tydligen. Men varför är det en course då? Ska det vara? Ska det bara vara en liksom vanlig ishall? 4. Vad gör? Ja, du. Ja, nu ser man våra kontroller ner igen. Vad roligt. Kör vågen. Ja, vad ska man göra? Vad ska man göra någonting? Ah! Oj! Va? Vad är det man ska göra nu? Ah. Oj! Va? Hur wavar man då? What the? Fattar ingenting. Man går ner och upp med kontrollen typ. Jag fattar inte. Oh. Oj, nu då? Rainbow Road. Step. Ja, eller hur? Rainbow Road. Va? Man hänger inte riktigt med. Va? Hallå, va? Ja, man ska alla försöka göra någonting. Oh! Vad gör liksom... man klarar av, typ? Ja. Alltså... Va? Har jag ens klarat någon av dem? Jag fattar inte hur man jag gör! Jag vet inte heller! Alltså, jag... Ska man hålla in någonting samtidigt kanske? Okej, okay, vad händer nu? Det är GLaDOS! Vi dödar honom. Ja, nu kommer vi, nu ska vi också jämpa. Hur gör ni? Jag bara drar den exakt när den kommer i kanterna. Ja. Ah, det... Va? Vilken kommer i vad, va? Det kommer när pilarna grej. Görs så gör jag också. Ja, ah, jag med, men jag... Det är typ takt. Händer ju ingenting. Henning, du leder, vet du. Ja, men det får du väl ta de där jumpsen. Jag leder inte ens. Alltså. Marcus leder såklart. Jag fattar inte någonting. Ser ju man får ingen bekräftelse om man har gjort det rätt. Jo, det vibrerar i kontrollen. Oh. Vad är det här för jävla konståkning? Okay. What the fuck? Helt insane. Okej, okay, vi klarade det. I guess so. Oj, nej, det är inte slut. Aha. Hur jävla länge håller du på? Step. Vad är det då? Så. Wow, min var inte bra. Va? Det hade varit bra om man fick se kontroller innan, liksom. Ja, varför får man inte se kontrollerna innan? Ja, jag fattar inte. Jag antar att du har gått in på fel meny och bara valt fel spel.
att det här inte är någon så här träningsgrej direkt. Wow, wow. Jag gillar att min stod så här. Var kom vi andra här då? Nu får man aldrig se. Får man inte se det? Jag kommer säkert sist. Men överhuvudtaget så får vi se vem som kommer vad. Det här var sista. Nej. Vad tråkigt. Var du sist? Var du Sonic? Jaha, förlåt. Jag råkar trycka på A. Ja. Ett, ett. Grymt. Ja, det här var bara på figure skating. Okej, okay, så nu ska vi se overall. Ja, nu ska vi se. Jaha, är det overall nu? Ja, det var samma. Okej, okay, jag hoppar ner ett steg. Okej. Okay. Jaha, är det här overall? Okay. Det är overall. Ja, oh, yeah. Jag tror det gick bra mycket bättre än det där. Jag fattar ingenting. Okej, okay, vi kollar om andra lägena nu. Ja. Typ single match bara. Vad är ja, det är alltså det är du som håller på och pillar. Jaha. Kan du byta gubbar så kan du vara etta, Marcus. Va? Single match. Du kör. Jag kommer etta om du tar. Ni behöver bara byta kontroll. Ja, ja. Då är ju han Tails och jag är Mario. Så. Nej, du, ni ändrar ju det nästa match. Ja, vi ändrar ju varje gång. Det är ju... Jaha, men vi står också. Här, vad ger man andra kontroll sen? Jag behöver dubbla kontroll. Nej, jag tycker inte jag det. Ge mig. Okej. Single match. Men single match eller en player? Nej. Är det inte? Nej, men det är en match. Ja, alltså då kör man bara en bana. Aha, okej. Okay. Rollercoaster pumpslay. Vad försöker du? Det är, det är typ... Gå in på Olympic Events. Är det en egen? Ja, här är riktiga grejer. Ah. Ski jumping. Oj, det där är kul. Det låter kul. Det är skitkul. Det gör vi. Kom, lever. Ja, computer lever. Vi ska inte ha någon kom. Fyra. Four. Mario. Jag vill vara... Donkey Kong. Bowser Jr. This is a turn-based out of play. Come to the next fight. Aha. Mm. Okay. Man får fortfarande inte veta hur man gör liksom. Helt fucked. Aha, place on a flat surface. Keep it still. Next player är jag. Okej. Okay. Ska han slå dem då eller? It's a me, Mario. Out of two jumps. Vet du hur du gör då? Nej, jag har ingen aning. Vad dåligt om jag inte får veta. Nej, jag tänker också ut till Mario Party grejer. Då får du veta det. Kan du bara pausa nu och bara kolla? Annat. Ja, men hur ska jag kolla det? Oh, okej. Okay. Perfect timing. B to charge up. No! Aha. Jag ska inte göra så mycket så, nej. Var det normalt? You're good eller någonting. Vad gör han där grejen? Vad är mätaren nu? Ingen aning. Vad gör du för att stoppa det? Aha. Strike a pose. Oh. Your pose. Det var tydligen dåligt. Var det dåligt? Nej, det stod distance B plus. Yeah. Det är väl okej. Okay. Ja, men Mario, du var så dålig med minen. Ja, han var värsta ledsen. Ja, så han tror alltid att han är bäst. För han landar på en fot. Ja, han tror alltid att han är bäst. Ja, han har fått jäkla mycket så här, liksom självkänsla från att han vann det andra. Liksom. Hur gjorde du? Det står alltid på skärmen. Det är typ, ja, vad fan var det? Slå fram så i början. Man kan typ få jävla en superfart i luften också som du fick på en av dem. Ja, det var en massa jävla superfart i luften. Man ser. When the wind is stronger. Okej, okay, det var jättedåligt tydligen. B håller det nu.
Man håller i B. Ja, och sen drar upp. Släpper man B och drar upp kontrollen. Det var perfect timing. Vad är det här då? Hur gör man det? Aha. Jag vet inte hur man är det. Du håller ner du riktningen. Du drar fram så som du gör. Okej, men du vinklar den. I guess. I guess. Är det jag som är där? Eller är det... Strike a pose. Du är nära vad du slår mig i ansiktet. Han var nöjd när han kom ner. Bruta ner som mig. Ah, du fick bra. Yeah. Ah, men. Etta. Jävel. Yeah. Snyggt. I'm good at this cheese. My okay. God. Vad om alla? Thank you, gang. Men du var i luften, håller du bara still då? Sen bara drog fram när den var fullmätare typ, eller vad? Ingen aning, jag försökte bara, jag tror man ska balansera typ bara. Ja, man ska typ bara hålla den så rakt som möjligt eller någonting. Hur vet jag när? Är du, jag vet inte, jaha, man ser ju på den, ja. Vart är vinden? Wind speed. Åh, det är en sån här vindblåsare grej. Jaha. Och sen, oh! Nej! Oh shit. Jag strike a pose. Nej, vad dåligt. Jag gjorde ingen pose. 35 meter. Gud, vad dåligt. Vad hände där då? Ja, jag hoppar för sent tydligen. Vad bra balans. Men man får två försök. Så det, alltså, det är bara det bästa försöket man själv gör. Som spelar roll. Ja. Så man kan helt faila första. Bowser Jr. Söt. Nej. Det här är livsfarligt för en sån. Vad har vi tröja eller vad fan är det? Han har en haklapp med en Bowser-mun på. Men man vill ju göra... Man vill göra två bra hopp, inte två dåliga. Lås då. Du låser asmycket nu. Ja, bra windspeed. Oh shit. I'll try to make it on the top of the updraft. Så antagligen ska du väl tilta dig uppåt. Jag ska tilta uppåt. Ja, du, ser, där är, du ska vara på toppen av det glittriga. Glittriga? Ja, du ser det glittra i luften. Oj. Fan, jag är nere. Strike a pose! Bra balans. Det, jag vet inte. Är det min tur? Nästa. Ja. Hur fan är det här? Metal Sonic. Nej, titta. Spot. Den lägger ju till. Den lägger ju på. Ja. Nej, vad dåligt. Då alltså, är det inte alls på riktigt. Kommer eller, vi jo, inte bli ett av det? På riktigt också. Det kommer inte gå då så bra. Då är jag losat för länge sedan. Kom igen, vinn! Charge! Ja! Too early. Ser du det? Är det också too early, eller? Nej, perfekt. Jag fattar inte det här. Det glittrar så här. Ja, det glittrar ju. Det är liksom luftströmmarna. Du ska vara på toppen av dem. För då får du en boost. Hur kommer man över dem då? Man åker ju ner man hela tiden. Man drar ju upp. Ah. Man tiltar ju upp sig själv. Okej. Okay. Alltså bara, ooh! Det där för att det är en strike a pose. Jag vet inte. Sämst. B. Visst är det jävla B blir Magnus? Ja, jävla VV. Det borde lägga ihop det egentligen. Fan, okej. Okay. Great. Ja, det var ju grymt det. Åh jävlar. Känns som rea förbi mig. Mm. Bara skrattar lite. Hahaha,
kan klara mig. Känner du knaka eller kanske? Det var dåligt tydligen. Alltså. Det var en fantastisk. Ja, game. Nu kör vi. Donkey Kong. Nu vill lära dig vad. Hans fötter går utanför. Det är skitstrång, ja. Nej. Nej. Perfekt. Ska man åka över den här stummen hur länge man kan då, typ, eller? Ja. Okej. Okay. Går det få den bra, typ? Jag tror att vi alltid är för tidiga. Fan, det kommer ju 110. Men det är klart man gör den när den dyker upp, liksom. Mm, jag tänker det. Det här spelet var inte alls lika bra gjort som de andra. Okej, nu kommer vi 200 meter nu. Yeah, right. Får du 200 meter nu, fan, vinner du för alla. Oh, jävla perfect time för allting nu. Nu. Gud. Hur håller jag länge, sa du, på den? Nu bara håller länge. Ja, du bara håller kvar liksom. Ja, jag vet inte riktigt. Nu försöker jag hålla den på en bra backe av dem, va? Nu ser du det glittrar, det är dit du ska. Ja, jag vet, men i alla fall det är perfect liksom. Åh, oh, jävlar vad bra han måste vara. Timmy! Du lutar en jättelångt sidan. Vad händer då? Och great också. Nice. Varför lutar du dig dit? Ja, jag vet inte. Du lutade ju dig. Du är klaga. Vi är bästa ur. Ja, okej. Nu kommer bästa oss i alla fall. Ja. Var det någon av er Sonic? Nej, jag ska vara. Metal Sonic. Ja, vi kom förbi Blaze it up, eller vad? Okej, okay, var det där kul? Nej. Ja. Eller om man kör, ni vet ju hur man gör, alltså. Ja. Hur mycket är klockan? Morgon? Okej. Okay. Mm. Finns det ingenting vi alla kan köra samtidigt? Ja, jag vill ha sån här Mario Party fighter, liksom. Speed skating. Ja, det var Dream då. Events, det var ju det, det var ju det jobbiga. Ja, okay. Ja, speed skating borde vi alla kunna göra. Ta 500 meter. What? Speed skating 500 meter? Short track 1000 meter. Det heter nog så. Ja, riktigt. Short track, men man åker längre liksom. Ja. Det är kortare och styr längre, fattar du inte? Ja, fan, vi tar 500 meter. Ja. Men, så, fattar du inte? Nej, typ inte. Rinken är mindre bara, fast du åker flera varv. Jaha, är det bara det? Vi provar det där. Ja. Heter det rink? Mm. Jag har ingen aning. Man lär sig något nytt varje dag. Okej, jag får la vara kärnor. Jag ska inte ens kolla på den här speedgrejen och skit ju. Nej. Jag vill ha toppspeed. Nej, jag ska ta honom! Han har riktigt speed. Det är Sonic, Metal Sonic, Sonic. Shallow. Jag vet vad det är i Sonic liksom. Och Yoshi. Det är typ det där man ska komma. Och så är det bara Sonic i alla bilder, mm-hmm. Allting. Hela spelet är bara Sonic. Du måste lägga den ner på en flat surface. Utan att röra. Luigi. Man kör 2-2, va? Nej. Jaha, man kör 2-2 samtidigt. Vem var jag nu igen? Jag ser. Okej, så nej, ska man stå? Ja, typ.
Ja, vad fan ska man göra? Oh, shit. Va? What the f- Va? Jag hänger inte alls med. What? Yes. Ja, jag fick en perfect naturen typ ju. Hur kom du förbi mig? Jag gjorde den här va? Men jag gör ju! Den vill inte. Du håller kontrollen fel. Du måste hålla kontrollen rätt. Vadå hålla den rätt? Ja, du håller liksom typ lite så här. Alltså, det var typ något tempo man skulle göra och då bara körde man i det tempot. Jag fick awesome perfect ändå. Kommer jag bara till. Ja, men du hade inte full speed, va? Det vet jag inte. Fast jag hade inte heller full speed. Ja, det här kan vi kanske köra igen. Så vi... Men vi kör igen nu när vi fattar. Fattar inte. Det här var jättekonstigt. Ja, vad skulle man göra i början? Man skulle göra en sån. Alltså bara... sådär, ja, eller hur? För det är ju så man gör på riktigt. En redig sån här. Du skippade okay, någon... tipsen. Har de tips? Ja. Det är så alltid tips. Men varför kommer de efter? Ja. Det är ju jättekonstigt. Ja. Ja, men inte vet man får jag. Inte veta hur man gör och sen mig. Efteråt. Mm, precis, efteråt får man veta. I början ska man bara skaka så eller? Jag har ingen aning. Ja, oh, Marcus. Du måste hålla så här. Stod inte så. Nej, nu är det inte. Yeah. Jag fattar inte. Inte jag heller. Hur kan ni bara göra så här och komma i mål? Jag fattar inte. Det är bara början så. Men nu håller jag väl rätt. Men hur kunde det sluta så? Man gör ju så man bara... Ja, men jag fattar inte. Vadå? Men varför vad gör jag för fel? Jag fattar inte heller. Kolla, precis när den är längst upp i hörnet. Ja. Då ska du bara liksom dra till så här. Va? Ska man? Nej. Ja, det är det jag gör. Ska man inte? Nej, jag gör ju bara... Vänta, nu går det skitbra. Nu går det skitbra. What the fuck? Jag är bara så här. Jag tror att jag ska göra så där så som den där. Nej, så är jag. Ja. Så man drar till så liksom. Ah, man drar till liksom. Ingen har sagt någonstans att man ska släppa till. Jag märkte det nu typ. Ja, varför ska man... okej, men vi provar en gång till då. Min har inte ens gått upp på mätaren. Liksom. Är det jag som styr upp den eller går den upp själv? Alltså, eller vad? Drar du, då går den inte upp hela vägen. Så du måste vänta på den och sen snart till. Och sen vänta på den. Men så den går av sig själv? Ja. Ja, okej. Info. Ah. Ni provar igen. Nu kommer tips. Ja, yeah, tips. Okay. Vad är det med tips? Start over. Ja, skönt. Så börjar jag bara skaka, sen är det den och sen lite skaka i slutet också. Va? Skaka i slutet ska man inte göra? Gör det jag. Ska man? Nej, man ska inte. Det står ju, now continue with the rhythm you've learned. Ja, du ska bara göra det liksom igen. Men jag kommer etta så listen to a pro. Okej. Okay. Stort jag så. Alltså. Ja, hallå. Du ska slå jag bara. Det var tre av mig som är för mig. Eller alla typ. Nej! Jag var ju etta! Av det jag kom fyra! Jag fick perfect varenda. Jag var etta hela tiden. Va? Jag såg att jag var etta. Du är etta! Va? Du såg ett kontor? Ja, men och det stod att jag kom fyra! Va? What? Yeah! Kolla, inte ens grejer den här typ. Men va? Snackar de inte om totala då? Nej, jag vet inte. Nej, alltså, inte bara det här racet. Nej, det är inte totala. Vi har bara kört det här racet. Vi har men det är det jag om. Menar. Då. Det är ju fyra andra som inte är med. Jaha.
Aha, ja. Det är fyra computers som spelar också. Men de åker inte samma lopp som oss. Okej, det här var jättekonstigt. Men... Nej, jag kom precis. Kolla, precis före kom jag. What? Dig. Jävla hundradelar. Ja, jag såg det. Så jag låg precis. Jag låg kom ett eller någon sekund så. Så bara... Och så kom jag in och så såg jag att jag kom tvåan då. Bara fan. What? Och så sen kom jag att du buggade sig spelet. Det är något annat då? Ja, för mig stod det att jag var fyra. Och ändå var det tre. Ja, och skärm. Vet du, kameran följde efter dig på min skärm. Vad händer? Det spökar det här spelet. Select event. Det här spelet var inte alls lika kul som det förra. Ice hockey. Det måste vara skit. Nej. Måste vara jättejobbigt. Men där är så här vanlig curling också. Vill du inte köra det? Jag vill typ köra... Snowboard. Typ alpine skiing downhill eller någonting. Ja. Ja, det låter väldigt... Det låter kul. Ja. Jag vill skjuta där, sex. Är det alla Sonics här igen? Vad då, Mario? Vad är det? Sonic är ju snabbast alla. Han måste vara grym. Alla är behöver man stå för den här? Nej. Man hinner inte se vad det står. Det är jättejobbigt att de måste synka om hela tiden. Huh. Och inte nog med det, man hinner inte se vad det står typ när det är redan synkat om. Alla Sonic-figurer. Och så måste man peta på den här, även fast man inte ska använda just pek-funktionen. Du är på min! Ja. Försöker klicka någon annans. Okej. Okay. Vad ska man göra då? Oj. What? What the fuck, vad händer med mig? Ska jag åka, vad gör ni något speciellt? Nej, jag visste fan vad jag kan man göra någonting. Nej! Oh shit, vad jag flyger utanför! Nej, jag åkte förbi mig. Hur kan du vara så snabb? Kan man göra något speciellt, eller? Det är det jag undrar. Nej, man får syffa varje gång man nuddar en sån här grej. Det tror jag är allt man kan ju. Oh shit. Så får du kombon då det är skit. Om man håller sig i mitten så kan man snabbare. Ja. Ah. Min speciella boost var att han dansade ballett en sekund och sen var jag sist. Kan man ta special boost? Ja, om man slår flaggorna. Jag tror det var en special boost-grej. Har man specialboost? Men det stod specialboost, jag vet inte. Det är inte jag som har gjort spelet. Hur är det? Kan man hoppa eller? Man tror att B så händer det någonting. Aha, man ska träffa flaggorna. Ska man? Ja, det tror jag, men... Ja, nu när jag tänker på det så ska man ju det. Står ju specialboost liksom. Ja, när jag tänker på det så ska man ta det. Åh nej! Man ska bara emellan flaggorna eller? Nej, man får snabbare om man kör på flaggorna. Man måste köra på en liten bit av flaggan typ. För det är, när man kör på riktigt så aha. Så sån här riktig slalom då kör de ju på det så här, klick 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 längs de här stolparna. Ja, men det är bara för att det kommer snabbare igenom bara för att de ligger snett. Ja, precis, men att man får en boost av det om man ja, men de har gjort ett spel av det. Så då är det något weird med det. Typ, det här är de ju liksom bara rakt framför. Man måste inte ja, så får man penalty för att man har missat. Det här var kul. Ska vi köra igen? Tyckte inte det var kul alls. Inte? Nej. Testa igen. Ska vi testa igen? Mm. Charge up power by pressing B. Aha. Ah, okay. Men det är så här. Varför säger de det efteråt? Ja, jävla idiotspel. Alltså, de lär ingenting ut vad man ska göra, liksom. Är det mer man bara ska kunna direkt? Ja. Fanns det i de tidigare spelen så de tänker att ja, men alla har spelat de tidigare spelen? Typ. Ja, jag har bara kört Sommar Olympics. Det blir skitkul. Men gå till bara... Du har en egen. Charge.
Han var fan ja. Hänger det igen du? Han måste verka köra för mycket så. Jag tycker det är ganska störande att se era. Nej, jag fick en miss. Alltså, det är så svårt att träffa kanterna. Det är mycket lättare att bara träffa normalt. Ja, precis. Nej, jag missade en till. Nej, hallå. Vad gör du? Fan, träffa en kant. Vadå missar kör du mitt på den? Ah, en kant. Good. Hit ultimate power. Då miss. Träff två gånger. Kom igen, tillbaka. Jävlar, vad snabb jag är ju! Sväng då! Holy. Fan vad den laggar! Ja! Nej! Jävlar, jag är fan snabb! Den här gången var mycket svårare. Det är svårt att träffa dem alltså. Ja. Om inte den andra på väg. Oh yeah! Hur kan du ens vinna i varje spel, Marcus? Jag är bara så allmänt bra på alla spel. Självgod också. Vad säger du? Självgod också. ja, men det måste man vara. Det kom förbi mig. Nej, men det är typ så här. Har man spelat mycket spel så blir man såhär... Shit, får liksom. Alltså Marcus, jag har också spelat mycket spel. Jag har ju spelat de här spelen innan dig. Ja. Hur kan du vara bra på alla de här spelen? Är det jag frågar? Vissa fattar sånt där lite snabbare. 8. Ja, det är väl bara något sånt typ. Så man bygger upp mer och mer, vad heter det, fart för varje sån där man träffar. Ja. Okay. Kommer Andreas detta? Ja, men du! Den andra är bara... En computer? Ja. Okej, men vi tar och avslutar så... Tack för att ni har kollat, tack till er att ni ville vara med. Och vi hörs nästa gång, så hejdå! Hejdå! Jag ser kameran där borta, hejdå! Vad händer? Slå till varandra! Nej, jag slår dra om starten bort och så satt den fast ändå hårt.